Vår virtuella maskin skriker efter ett operativsystem. Det vore ju konstigt att ha en dator utan ett operativsystem. Vi ska ta och installera operativsystem på den här datorn. Så det vi gör är att vi startar igång en webbläsare. Jag i den här kommer att vilja ha en dator med operativsystemet Debian. Så jag skriver in Debian i Google. Kommer till debian.org som är adressen för Debian. Så här ser webbsidan ut. Det kommer vi inte att behöva. Det finns en knapp som det står hämta på. Hur operativsystemet Debians webbsida ser ut kan vara lite annorlunda. Det beror sig lite på dagsformen. Men det är i alla fall det där som vi vill klicka på. Som vi ser här så ser vi att standardinstallationen är av typen AMD64. Vi har ju pratat om 32-bitars datorer och 64-bitars datorer. Det är inte den där jag vill ha. Jag vill inte ha AMD64-versionen. Så det vi gör är att vi trycker på knappen Få tag på Debian. Här finns flera stycken olika typer av nedladdningar som jag kan använda mig av. Det som jag letar efter på den här sidan är en installerar-avbildning som heter sådär. 32-bitars PC Netinstall ISO. Så eftersom vi har valt en 32-bitars version i VirtualBox så är det naturligtvis en 32-bitars installerare som vi vill ha. Jag trycker på den där knappen och nedladdningen sätter igång. Så där, då var nedladdningen färdig och jag har laddat ner filen som heter Debian 11.4.0 i 386 Netinstall ISO. Det här är versionen av Debian som just nu är ute. Vilken version som är ute när du gör det här vet jag inte riktigt. Det är svårt för mig att säga om framtiden och när du tittar på den här filmen. Men saker och ting kommer att vara likadant, vågar jag lova, i kommande versioner också. Det som är viktigt är att det står i 386 här. Någon AMD64 vill vi inte ha. Så nu har vi laddat ner Debian. Dags att installera Debian. I min VirtualBox så har jag en Deb-server. Det är den som jag har skapat, min virtuella maskin. Jag trycker på startknappen där. Första frågan är att eftersom jag inte har någon hårddisk i datorn som har installationsmedia så trycker jag på knappen där för att välja en installationsmedia. Listan är tom eftersom jag inte har någon installationsmedia så jag trycker på add-knappen. Det jag vill göra nu är att lägga till min ISO-fil helt enkelt som jag just har laddat ner. Min ISO-fil här ligger i mitt fall i mappen hämtade filer och där har vi min Debian-installationsfil. Så den filen väljer jag och trycker på öppna. Nu har jag en hårddisk attachat till min virtuella maskin så jag trycker på choose för att välja den där. Nu kan jag starta igång installationen och installationen kommer att starta upp ifrån min ISO-fil, det vill säga min installationsfil som jag har här. Trycker på start. Tar och stoppar den där. Så, vilken typ av installation vill jag göra? Jag vill inte ha något grafiskt lullull på den här datorn. Jag vill ha en vanlig textbaserad installation. Jag kan välja lite avancerade options som jag vill det. Jag kan ha en högkontrastinstallerare om jag vill det. Och extremt ovanligt är att jag kan installera med hjälp av talsyntes.
om jag har problem med att se vad som står på skärmen på grund av att jag är blind eller att jag har dålig syn, så kan jag då installera Debian med hjälp av talsyntes. Jag kan se och jag vill inte ha något grafiskt lullull, så i mitt fall så väljer jag helt enkelt install och trycker på enter. Så där, nu startar vi igång installeraren av Debian. Första frågan, vilket språk vill jag använda mig av? Jag kan välja Esperanto, men jag kan inte Esperanto. Jag kan om jag vill välja svenska i den här listan, men jag kan starkt rekommendera att vi använder English, att vi använder det engelska språket för vår Debian-installation. Mycket vad det gäller hjälpfiler och saker i framtiden kommer att bli enklare, så jag väljer English. Var någonstans i världen är vi? Ja, den gissar på United States, men i mitt fall så är jag inte där. Jag väljer Other. I nästa lista, vilken region är det? Regionen som jag sitter i är Europe. Vilken stad i Europe? Här finns en lång lista över alla länder i Europe. Här finns även Sweden som är den plats där jag befinner mig just nu. Så jag trycker på Sweden. Vi flyttar upp den här också. Så, jag trycker på Sweden. Var i Sverige är jag? Ja, vad som det här spelar roll med har att göra med vilken teckenkodning som jag vill använda mig av på tangentbordet. Eftersom UTF-8 är en teckentabell som innehåller en ohyggligt stor rymd av tecken, nästan alla tecken man kan tänka sig finns i teckentabellen UTF-8, så United States fungerar bra. ENUS UTF-8 är det valet som jag väljer här. Vilken keymap vill jag ha? Här finns det alla möjliga sorters keymap som man kan tänkas använda sig av. Vad jag väljer här är helt enkelt, vad är det för knappar som jag har på mitt tangentbord? Om jag har ett vanligt svenskt tangentbord så trycker jag på Swedish. Skulle jag ha exempelvis ett serbiskt tangentbord så vill jag antagligen välja serbisk i den här listan. Allt beroende på vad det är för fysiskt tangentbord som jag har. Jag har ett vanligt svenskt tangentbord så jag väljer Swedish. Efter det så kommer den att ladda in lite komponenter som kan tänkas behöva i installationsfasen. Efter det, detecting link, då försöker den kontakta nätverket och försöka få en IP-adress. Eftersom jag på min fysiska dator har internet så kommer jag att kunna få internet även på min virtuella maskin. Vad vill jag ha för hostname på den här? Låt oss säga att jag gillar ordet debserver, så det kan väl bli mitt hostname. Jag kan skriva in vad jag vill. Trycker på enter. Vad är det för domännamn? Ja, det här är ju en virtuell maskin, så jag behöver inte ange något specifikt domännamn. Jag trycker bara på enter. Vad vill jag ha för lösenord på min rotanvändare? Här ska jag välja ett bra lösenord, ett lösenord som inte kan gissas på ett enkelt sätt, helst inte heller gissas på ett svårt sätt. Jag måste tänka efter, vad vill jag ha för lösenord på mitt rotkonto? Jag väljer lösenordet superhemligt. Om jag vill vara säker på att jag skrev in verkligen superhemligt så använder jag tab för att komma ner till den där rutan och trycker på space för att välja den där rutan. Här ser jag att jag stavade fel till hemligt. Jag trycker på tab igen några gånger tills jag kommer upp i den här rutan och suddar bort bokstaven där. Nu ser jag att det tydligt står superhemligt som kommer att bli mitt rotlösenord. Jag trycker på enter. För att vara säker på att jag skrev rätt, vilket jag faktiskt inte gjorde förra gången, så behöver jag skriva in det igen. Superhemligt. Likt skriver vi in där. Trycker på enter. Sådär, nu har vi skapat oss ett rotlösenord. Jag ska nu skapa en användare också. Man
i Debian skapar alltid en rotanvändare och en vanlig användare. Full name for the new user. Jag heter Christian Olsson, så jag skriver in det där. Username för mitt konto. Ja, jag brukar alltid ha username Krille vad det gäller datorer, så jag skriver in username för det här som Krille. Du kanske heter något annat än Christian, det finns ju den möjligheten. Så du vill antagligen ha ett annat username på den här. Man behöver absolut inte skriva in det jag skriver i det här fallet såklart. Vad vill jag ha för lösenord för min nya user? Jag skriver in lösenordet hemligt. För att vara säker på att jag skrev rätt så trycker jag in den där knappen. Och där ser vi att lösenordet är hemligt för min nya användare. Jag trycker på tab för att komma ner till continue-rutan och enter. Som ni märker så använder vi inte muspekare överhuvudtaget. Och den enkla anledningen att muspekaren fungerar inte. Den är inte inkopplad. Jag behöver skriva in lösenordet igen. Hemligt. Och trycka på enter. Det vill nu skapa hårddiskpartitioner. I ett professionellt läge så vill jag antagligen trycka på manual. För att på det sättet kunna skapa mig enstaka hårddiskar som gör saker och ting. I vårt fall så vill vi inte ha massvis med olika hårddiskar. Jag skulle kunna i en mer professionell kapacitet där jag har flera olika delar av min hårddisk välja hårddisken och göra det på ett annorlunda sätt. I mitt fall så vill jag ha lite hjälp med det där. Jag kan då välja det vanliga alternativet som är använd hela hårddisken för det här. Och hårddisken blir ju naturligtvis den virtuella hårddisk som vi har skapat. Vilken hårddisk som vi har skapat virtuellt? Jo, det är ju den här 4,3 GB stora hårddisken som är kopplad till vår virtuella maskin. Trycker på enter. Jag får här två val. Vill jag ha alla filer i en partition eller vill jag ha en separat partition för hemhårddisken där jag kan lägga alla hemkatalogsaker separat? Jag väljer det absolut enklaste alternativet som är att alla filer läggs på samma partition, det vill säga samma del av hårddisken. Min hårddisk är 4 GB stor och i det här fallet så väljer jag att lägga alla filer på en enda partition, det vill säga en enda del av hårddisken. Partition för en oinvigd är ett sätt att kunna dela upp en hårddisk i flera mindre hårddiskar. De presenterar sig som om de vore olika hårddiskar och jag vet dock att det är samma fysiska hårddisk. Alla filer i en partition blir bra. Enter. Sådär, vad har den då gjort? Jo, den har då skapat två stycken partitioner. En partition som är 3,8 GB stor, innehållande allting. Vi ser att den är monterad någonstans. Den är monterad längst till höger i listan under snedsträck, det vill säga roten. Vi har fått en ny logisk hårddisk som är av typen swap. Olika partitioner på en hårddisk kan användas till olika saker. Swap är en låtsas intern minne. Skulle mitt interna minne i datorn ta slut så använder en del av en hårddisk för att låtsas vara intern minne helt enkelt. I mitt fall så hoppas jag att mina 512 MB intern minne aldrig tar slut. Och den här swap-delen kommer nog aldrig att behövas. Men skulle det behövas så är det extremt bra att ha en swap-hårddisk. En hårddisk som kan låtsas vara internminne om det skulle behövas. Jag trycker på tab-tangenten. Och tar mig ner till raden Finish Partitioning and Write Changes to Disk. Den säger att jag kommer att partitionera hårddiskarna på det här sättet. Är du nöjd med det? Ja, det är jag. Så jag pilar bort till ja-rutan och trycker på enter.
Nu sätter Debian igång att installera grundsystemet åt mig. Det går ganska så fort. Så där, då var grundsystemet installerat och nu kommer frågan om jag vill använda någon annan media för att hitta installation på. I mitt fall så använder vi internet som media så jag kan gott och väl trycka på nej-knappen här. Nästa steg. Allting som har med Debian att göra installerar vi från officiella leverantörer av paket. Jag ska nu välja var i världen jag vill installera paket ifrån. I den långa listan över länder väljer jag Sweden som är för övrigt fel eller förmarkerat. Trycker på enter. Här finns det då olika platser i Sverige som jag kan ladda ner ifrån. ftp.se.debian.org, ftp.acc.umu.fe. Här finns olika platser i Sverige som har en kopia av allt som rör Debian. I den här listan så väljer jag det förvalda alternativet som är deb.debian.org. Det där är en virtuell server helt enkelt som kontrollerar vilken är det snabbaste av alla mina tjänster eller alla mina servrar att kunna ta hem Debian ifrån. I deb.debian.org-fallet så väljer den snabbaste tjänsten och använder helt enkelt den. Så det låter som ett bra alternativ. Enter på den. Jag använder ingen proxy för att komma ut på mitt nätverk. Du gör det troligen inte heller och kan lämna den här blank och bara trycka på enter. Vad en proxy är ligger lite utanför ramen för den här kursen. Efter det här steget är färdigt så kommer vi att konfigurera själva systemet för att hämta programvara med hjälp av apt advanced package tool. Frågan kommer upp om vi vill vara med i Popularity Contest. Det här är ett paket som helt enkelt kontrollerar vilka paket som folk brukar installera och skicka den här informationen tillbaka till Debian-utvecklande. Jag väljer att inte vara med i Popularity Contest, så jag trycker på No. Okej, nu har vi installerat Linux, Debian. Nu har vi installerat bassystemet. Bassystemet är allt som behövs för att man ska kunna använda Debian. Debian har delat upp sig så att man har ett bassystem som innehåller den funktionalitet som man absolut behöver. Och på bassystemet har vi alla de andra sakerna som man kanske inte behöver. Nu har vi kommit till punkten välja allt som vi inte behöver. Som ni kanske anar är det inte speciellt många saker som vi ska välja, så jag använder pilen ner i den här listan och avmarkerar SSH-server. Den sista knappen där, Standard System Utilities, den kan få vara kvar. Jag trycker på Tab för att ta mig ner till rutan. Och kontrollerar att ingenting är valt utom den sista där det står System Utilities. Bra, jag trycker på Enter. Nu väljer apt i bakgrunden alla paket som kanske inte är absolut nödvändiga för att kunna starta datorn. Men troligen nödvändiga för att kunna använda datorn. Så i bakgrunden nu så laddas alla de här System Utilities som vi valde i den här listan. Alla de väljs och installeras. Allt som eftersom man lär sig mer och mer så ser man namnen på alla paket och man vet precis vad de olika paketen gör. Configuring MAN-DB, ja. MAN är manualen som vi använder oss av och den ligger lagrad i en databas, så det som hände där var att vi konfigurerade manualdatabasen. Vi går vidare och installationen fortsätter.
Man får tänka lite grann såklart. Installing Grub Bootloader. När vi installerar ett operativsystem så behöver det skapas en liten information på den första sektorn på hårddisken. Den första sektorn på hårddisken innehåller information om var på hårddisken operativsystemet kan hitta alla sina filer helt enkelt. I Linux-världen heter det här systemet Grub. Grub ser till att innehålla en tabell mer eller mindre över olika operativsystem som jag kan tänkas ha på datorn. Var vill jag ha min grub någonstans, min bootladdare? Vill jag ha den överhuvudtaget? Vi vill definitivt ha den, annars kan det bli mycket bökigt att starta upp vår dator. Så den trycker vi yes på. Var någonstans vill jag ha min grubbootladdare? Ja, i mitt fall är det mycket enkelt eftersom jag bara har en enda hårddisk i min dator och på den hårddisken vill jag använda första viktiga sektorn för att kunna lagra Debian på och starta upp Debian ifrån. Så jag väljer /dev/sda som är min VirtualBox hårddisk. Trycker på Enter. Nu körs kommandot grub install på den här hårddiskpartitionen. Efter det så kör vi igång och avslutar installationen. Den kontrollerar om den hittar någon annan programvara, skapar användare och mycket annat. Sådär, då var installationen färdig. Det är dags att ta ut bootsgrejerna, min CD-skiva, i mitt fall min virtuella CD-skiva, och trycka på Continue. Datorn startar om och här ser vi att grub fungerar. Jag får upp min boothanterare och min dator startar igång så smått. Det går ganska fort att starta min virtuella dator. Så där. Nu har datorn startat igång och jag kan logga in på datorn och använda den helt enkelt. Med det här så är installationsmomentet av Debian färdigt. Det var väl inte så krångligt. Tack, hej!